지금 이제 틀었다. 이 새끼야. Jag tror att vi klarar med balladsektionen för kvällen, eller vad säger ni? Vill ni ha något lite mer röjaraktigt? Ja! Vad säger ni hos mig? Vill ni röja? Ja! Jaså. Då kanske den här låten som vi tänkte spela här nästa passar alldeles utmärkt. För nästa låt handlar om Surtur.